Ja, jag får sitta bredvid, ja. Jag har ingen körkort. Ja, jag får sitta bredvid, ja. För jag har ingen körkort. Ja, så är det med det. Jag får tydligen inte köra. Vad heter det? Go-kart på vägen. Nu är det inte jag som har kört då, men det vet ju inte polisen. Polisen tror att det är jag. Och då tog de mitt körkort. Så ingen körkort längre. Men det är lugnt. För jag har ju privatchaufför. Hur känns det att få vara min privatchaufför nu under resten av livet? Det känns bra. Då vet jag vart du är. Ja, det tror du. Jag kan alltid ta taxi. Nu ska vi åka och käka lunch. Jag har lite betongkaps idag. För Petra söp ner mig. Ja, jo. Gjorde du? Nej, det gjorde jag inte. Och du köpte 3-5-er till mig. Ja, för du ville. Det är klart jag vill. Jag vill titta på blommorna där. Det ska vi göra nu. Nu? Ja. Vad ställer här då? Jag ska in på kemtvätten här och skräddar sig i en skjorta. Vad tycker du om min nya klocka då? Vem har du fått den då? En kille. Ska du åka grusväg? Men ska jag åka enkelriktat då eller? Ja. Nu ska vi åka och käka lunch. Sen ska vi åka och kolla på ett hus. Som vi eventuellt ska köpa. Och sen så ska vi åka och kolla på en båtjävel. Så det är the days. En helt vanlig torsdag med livros helt enkelt. Vad är det för pös på linsen där? Min tjej heter ju inte Livros i efternamn. Hon heter ju... Nej, vi har ju inte gift oss. Så det är väl ganska... Det blir ingen med heller. Schallengruber heter hon. För hon är från Österrike. Hon pratar tyska. Mm. Kan vi fråga då vem som ska ta vems efternamn? Ja, vilket efternamn tycker ni de ska ta? Dom. Ja. Du eller jag alltså. Om vi skulle gifta oss. Fast jag är programledare. Jag pratar om Jonas och Petra i bilen. Vilket efternamn tycker ni att de ska ta om de gifter sig? Det coola namnet Livros, som ingen annan människa i hela världen har, som betyder böcker på portugisiska. Men titta vad bilar. Du skulle bara åka förbi, sa vi, så ja. Du började leta efter en parkering. Om ni tycker att jag är otrevlig mot min tjej, så är det för att hon förtjänar det. Folk skriver att du förtjänar bättre. Ja. Då säger jag att du vet inte vad du pratar om. Vad var det du pratade om? Jo, eller tycker ni att vi ska ta det tyska Hitlernamnet Schallengruber? Sprechdiefür. Det är ett nazistnamn, gammalt nazistnamn. Vilket tycker ni? Rösta här ovanför. Schallengruber eller Livros? Nazistnamnet eller det coola kungliga adelnamnet Livros? Jag kollar på när jag åker, eller vad heter det, den här jävla robotgräsklipparen klipper gräset. Det är satisfying. Ja, jag ska iväg och kolla på ett hus här nu vid två. Ja, men då hinner jag komma in. Jag kommer ju på ja. Ja, det är bra. Hej. Ja, hej. Ska du ha något? Nej. Hej. Det är ganska satisfying. Det är satisfying att kolla när du klipper din lilla rattjävel. Jo. Hallå. Vart är du? Jag är hemma. Inne eller? Ja. Smaka måltid, hej. Hej. Jo, nu ska vi göra så här. Jag söker en praktikant som vill vara med i en serie. Du ska praktisera hos mig och lära dig att bli som mig. Om du är intresserad, kommentera. Alltid sen. Nej. 8 minuter har vi på oss. Ja. Så jävla respektlöst. Fint folk kommer sent.
Nej, inte när man ska köpa något. Och avbilar. Då väntar vi på oss. Visa f*** för popcorn. Det är någon jävel som varit ute och åkt go-kart. Som ser precis ut som mig, eller är lik mig. Så att nu har jag blivit av med mitt körkort. Eller hur, Petra? Ja. Mm. Så nu vet ni det. Tjena, tjena. Sweden is the best country in the world for rich people. Så där, då har vi varit och kollat på en fastighet. Vi la ett bud på den direkt. Får vi se om köpare eller säljaren godtar budet. I så fall så kommer den här fastigheten bli del av en serie som kommer visas på min andra YouTube-kanal som heter Money to You. Money 2U. Det här kommer göra ett litet exempel på hur man gör en bra fastighetsaffär. Och går igenom alla steg och vad man bör tänka på och sådär. Och ja, hur det kommer sluta. Vad det blir för business. Och så är det med det. Nu ska jag dra iväg till Sunne. Jag passar på att åka och köpa så mycket leksaker jag bara kan nu innan mitt körkort är indraget. For good. Så jag åker till Sunne och köper en vattenskoter nu. Hej. Berätta hur skotern såg ut och hur smart han var som sålde den. Ja. Det var jetski med BMX-styre. Ja, de hade bytt styre och satt på någon typ BMX-styre till någon barncykel. Nej kompis, det är äkta. Den var ommålad överallt typ med så flagnande färg. Och det var sprickor i skrovet. Men den andra... Den hade spruckit i plasten. Och kvitto och då, inte noga. Nej, de hade ringat kvitton på någonting. Men hans polare som någon random han ringde, han gick ju god så... Och han sa att det fanns en kille som visste att det var gjort någon gång. Mm. Men det gick inte att bevisa. Så då tänkte jag att vi slår till, men Jonas ville inte. Och han... Och, ja, det var så jävla... Den var så jävla fräsch. Så att... Den var för fräsch och vi sket i att köpa den. Så vi åker vidare nu. Mm. Mot Hammarö. Och så kollar på en annan skoter. Vet du vad du skulle gjort eller? Nej, jag skulle ha gett honom en örfil. Du skulle gjort sådär som du gjorde när du var liten när du blev lurad. Du skulle ha tvingat betala en röding för ditt bensin. Ja, just det. Ja, nej. Han var så jävla jobbig. I annonsen stod det att det fanns kvitton. Och när jag pratade med honom så sa han att han var görfin. Och det var det sämsta skicket jag sett på en skoter. Så jävla röten. Och det fanns inga kvitton. Så vi åkte... Men vi har åkt 15 mil i onödan, så nu ska vi åka hem, så det blir 30 mil i onödan. Kanon! Kanonkul! Skitskoj! Vi har kollat på blocket och där låg en Kawasaki. Och jag är egentligen ute efter en RXP, men den här ligger på vägen. Så vi åker och kollar på den också, den såg fräsch ut och sådär, men jag kan inga om Kawasaki, så vi får se hur det känns helt enkelt. Inte det fräscht? Mm, det är fräscht. Där står den jävel. Så vi ser hur den är i skicket då. Vad tror du? Fräsch. Nej, vi åker härifrån. Utan skoter. Hade den här killen mycket dokumentation och papper och så? Nej, han visste inte ens vilken färg det var på skiten. Nej. Den här killen hade inte heller någonting. Men har du ingenting? Nej. Men vad har gjort då? Ja, det vet jag inte. Idioten ber oss komma hit så har han inte ens tid när vi ska testa den. Vart fan går vägen? Oj! Du! Ja, där gick vägen! Jag har ju backkamera, varför kollar jag inte ens? Nej. Oj, vi höll på att åka ner! Ah, kolla där! Fattar du vad du gjorde? Värsta stupet! Du fattade ju inte det! Där! Där tänkte jag åka ner! Vi är halvvägs ner! Perfekt! Ja. Så han ber dig komma hit, man har inte tid men du ska testa den för han ska göra makaroner. Nej, jag fick inte prova den för han skulle koka makaroner åt ungra. Jag kunde ha gjort det, jag skulle ha gått och testa den liksom. Ralle tänkte gå in och koka makaroner åt ungra. Jag tänkte jävligt egentligen beställa en kebab, det var ju allt jag hade gjort. Jag var själv. Fan vilken skit. Oj, ja jävligt. Så nu åker vi hem utan skoter igen. Jag har sett mig nämligen köra rakt ner nu. Vart fan är vi? Vilken jävla skitväg. Ja, vi stod ju här när vi ringde så. Du får hålla i här så jag kan köra. Åh, vilket jävla piss. Så det blev ingen skoter
idag då, verkar det som. För det finns ingenting mer på vägen. Jag hatar sånt där, för han säger lite såhär, om du vill fundera på det så står han ju kvar. Ja, men jag vill ha med mig en nu. Ja, skoterjakten fortsätter. Det blev ingen skoter och jag skulle ha kollat på en båt idag. Och han kunde inte visa den idag, så han ville visa den i helgen. Så än så länge så går det inget bra för mig att bränna 1 miljon på. Fan, jag kör fel håll också. Folk vill inte bränna 1 miljon. Nej, folk vill inte ha pengar. Jag kan inte köpa skrot bara för att köpa, för att göra er glada här på YouTube. Så att den här klippet får helt enkelt handla om att jag blir av med körkortet. Och så får vi göra en del 2 på det här bränna 1 miljon nästa gång. Ja, yeah, nu ska vi åka äta mat för jag är hungrig som fan. Ralle med. Ja, skotermänniskor i alla fall. De, ett tips till er som säljer grejer, eller har grejer. Spara dokumentation. Om du köper någonting eller servar något, då får du spara kvittot. Speciellt när det är kompressormatade motorer och sådär. För att man kan liksom inte riskera att köpa saker som inte är servat. För om det rasar så kostar det fan mer än skotern att laga. Och ska du träffa någon för att sälja din jävla skoter, se till att dina ungjävlar har fått mat innan. Ja. Så du kan sälja din skoter. Ja, så man får provköra. Nej, icke skit. Jag hade köpt den där om jag hade fått provkört den, men det fick jag inte göra idag. För han skulle laga mat åt ungarna. Så var det med det. Tjena, tjena. Welcome to Sweden, where the working people pay the taxes, so rich fucks like me don't have to. Alltså de kör. Jag kör i 110 nu. Det är bara, vad är det? 100 eller inte ens 100? Du får ta det lugnt, vi har ingen körkort. Du, ska vi stoppa dem och kolla hur snabbt de körde? Det är 90 är det, han kör i 110. Vi är med uppenbarligen. Ja, det var inte det. Det är vegetariskt eller? Kyckling. Kinesisk. Bat är det. Värdelös jävla dag. Förutom huset då, förhoppningsvis så tar säljaren budet. Så de har i alla fall gjort någonting bra. Men det blev ingen skoter idag och det blev ingen båt idag, vilket det känns jävligt trädligt. Men det är som det är. Det är inte mycket att göra åt. Det blir nya tag imorgon helt enkelt. Ja. Så ursäkta om jag levererar ett antiklimax till er. Ni får det så jävla bra, så ses vi i nästa video. Följ mig på Instagram, det heter Jonas Livros. Prenumerera om du inte redan gör det. Kommentera vad du tycker och tumma upp. Och så ses vi. Hej då. Gotta move those legs to the beat, you know. Gotta move those, gotta move.